välkomna igen till Tratten. Och vi såg Karin Glenmark. Välkommen. Och hon sjöng en låt som heter Du blir en del av mig. Och den är skriven av Anders Glenmark. Nu är det barnvisedags här igen och vi ska lyssna på en visa ur Emil i Lönneberga. Och vad heter den? Bomsika Bom heter den. Så här låter den. Den här barnvisan är inte skriven av Astrid Lindgren som det brukar vara, utan den här gången är det en tåbmelodi som ni säkerligen känner igen allesammans. Brevet från Lillan. Thank you.
fått mängder av önskningar av en svensk grupp som har skrivit massor av världshittar. Vilka tror du det är, Anders? Ja, det, kan det vara jag eller du kanske? Eller? Nej, det tror jag inte. Kai, jag tror kanske? På A. Nej. Någonting. A. Bab. Babba. Nej, Abba. La, ba, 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 ja, ba, ba, ba. Benny och Björn. Ja, visst. Det är klart att det är Benny och Björn som har skrivit de låtarna. Abba naturligtvis. Ja, vad gör man då? Jo, då sätter man ihop ett litet medley igen. Och vi börjar med Karin, tror jag. The winner takes it all. Leif. You're so hot.
that I can't let go. Special, in fact, I'm a bit of a bore. If I tell a joke, you've probably heard it before. But I have a talent, a wonderful thing, 'cause everyone listens when I start to sing. I'm so grateful and proud. All I want is to sing it out loud. So I sing, thank you for the music, the songs I'm singing. Thanks for all the joy they're bringing. Who can live without me? I ask in all honesty, what will that be? Det finns en by i Belgien som heter Knokke, och där arrangerar man varje år en sångtävling som heter, en artisttävling kan man säga, som heter Knokke Cup. Och Karin och jag och Elisabeth åkte dit i år för att delta i den här tävlingen. Och det gick väldigt bra, vi vann faktiskt, om nu får hålla på och skryta så här i tv. Och vi tänkte köra några låtar från den här tävlingen just. Där är faktiskt en låt som jag önskade också just från den som vi körde, och Elisabeth ska sjunga den nu. Den heter House of the Rising Sun. Down in
Ja, nu ska det bli en Uffe Lundell-låt här. Uffe är naturligtvis väldigt mycket önskad i programmet också. Den här låten har han skrivit med Pugh Rogefeldt. Det är inte den vanligaste Lundell-låten precis, man hör den inte varje dag i radion. Den heter Aftonfalken, ska sjungas av Karin. Arrangemanget har Leif Larsson skrivit, som sitter vid pianot här. Varsågod. Later. It said between the lines, you're visiting to Mexico for an indefinite amount of time. Enough to read us has now begun to cool. You need this drive and fool to detimasso the night away. Detimasso the night away. Rome is tonight. You know what you gotta do. Run under the podium. Put it over on the Romeo.
Nu ska vi väl ta och presentera en debutant, va? Ja. Var det så? Jo. Den här killen gör alltså tv-debut idag, så därför tycker jag att ni kan applådera lite extra mycket sen. Fast... Ja, fast jag undrar ändå om ni inte har sett den här killen förut. Han hade nämligen en av huvudrollerna i filmen G som har gått på biograferna ganska länge. Ja. Och det var så att vi hade något brev där. Så var vi en tjej som hade önskat den här killen. Ska vi se. Jag är en tjej på 13 år och jag skulle vilja se och höra Niklas Wahlgren. Niklas har gjort en skitbra singel. Så det blir så om det blir han, fråga om han vill sjunga den. Snälla ta med Niklas Wahlgren, men glöm inte att säga till mig när han kommer. Så Jessica, nu kommer han. Varsågod. Jag minns att vi hade en vår och jag är glad att den är
skal. Ge mig en chans och bli min igen. Vi hade en vård och jag är glad att den blev vän. Vi gick emot sommar, allt var klart och allt var grönt. Du kom in i en höst och det tog koll på våran lön. Jag känner nu jag ska stanna kvar, men du, jag måste ge mig av. Men följ med mig så finns en chans att det blir du och jag. Nej!